Hej och välkommen till Pokémonmästarna. Idag öppnar jag 3 stycken gym challenge paket. Jag har öppnat 3 tidigare på kanalen och jag fick 3 artworks. Eftersom det är 4 i det här setet så saknade jag ett och det här är det. Så nu har jag alla 4 som jag ska spara öppnade då. Jag kommer ju öppna de här paketen nu då. Yes, vi börjar med Sabrina tror jag han heter. Det är så olika det där med Sabino och Sabrina så här. Men shit, nu gjorde jag ju sönder paketet helt och hållet. Asch. Försiktigt. Jag tror det är samma här att det är 1, 2, 3 och sen är det... vi kör på bara. Vi kör rätt igenom och så ska vi fokusera. Och så börjar vi med en Gastly. Jag kommer inte säga tränarnas namn så här. Ni ser tränarna här nere så. Vi har en Pikachu. Koffing. Mystis Poliwag. Det här setet är relativt stort så det finns lite kort att samla här. Mankey och Porygon. Och... nej. Brock's Protection är vårt rare-kort. Jag behövde den i samlingen. Men det är ingen holo. Och det är ingen Pokémon. I förra gym challenge öppningen jag gjorde så fick jag bara trainers också. Electrode, Dodrio, Rockets Secret Experiment. Den tror jag behöver. Och en gräsenergi. Kanske behöver. Vi fortsätter med Giovanni. Det är sjukt att man får öppna sådana här paket alltså. Jag släppte som typ 2000. Ja, 99-2000 så här. Så det är helt fantastiskt. Någon möjlighet att öppna sånt här. Bara för att jag annars förstör korten om jag skulle dra ut dem från paketet. Vi har en Brox Diglett. En Zubat. Oh, what the f... What? Vad coolt. Vad skumt. Jag kan behöva den kanske, men det där var skumt alltså. What? Okej. Okay. Jag var med om det där i en Skyridge boosterbox. Att, eller nej, vänta. Det var Neo Discovery box som jag öppnade för några år sedan. Och det var samma sak där. Warp Point. Staryu. Den ser lite blek ut, tänkte jag. Och då kollar jag Meowth igen, men det ska nog vara så här. Den är nog inte blek, utan det är bara jag. Som är lite blek. En annan Gastly. En energi redan nu. Så att de hoppar lite grann. Det kan ligga en holo här alltså. Nej, någon holo. Sabrina. Roligt är. Jag fick den här i holo förra gången. Förra öppningen. Jag gjorde gym challenge. Och nu fick jag den någon holo-varianten. Så det var bra. Även om det inte är en Pokémon. En Graveler. Ninja Trick. Kogas Ninja Trick. Och en Dugong. Den tror jag att jag behövde. Nice. Den är fin. Ja. Och sista paketet är med Koga. Lugn som stormen. Snälla, ha ett holokort. Lite skumt nu. Nej, lite till. Det går bra det där. Och vi bara kör på med en Diglett. Ska fokusera om här. Vart bilden större? Jag dubbelklippte också vart bilden större. Eller det vart närbild snarare. Diglett. Man upptäcker någonting nytt varje dag. Zubat. Nidoran Female. Nice. Paras, kanske behöver den tror jag. Transparent Walls, jag tror jag behöver den också. Voltorb. Han känns lite blöka de här korten, så jag vet inte vad det är. Vissa sådär, kanske bara jag. En energi, och då har vi ingen holo här kanske. Nej, en Gengar, den var fin. Shit, tänk om jag hade fått en holo. Shit. Nice. Äntligen en rare Pokémon. 6:e paketet ever också, äntligen en Pokémon. Nice. Går inte att klaga. Primeape. Trevlig Bellsprout. Trevlig men lite rolig sådär. Flex Machoke. Så där tror jag att jag fick lite kort som jag faktiskt behövde. Utav 3 paket så fick jag nog en handfull minst som jag behöver. Så det var ganska okej öppning. Den här var ganska bra. Jag får tacka för mig och till nästa gång så får ni ha det bra. Hej då!